Vi är fastighetsbolaget som gör skillnad. Som dotterbolag till Skandia är vår huvuduppgift att skapa avkastning till Skandias 1,4 miljoner kunder. Vi kan idag konstatera att vi för femte året i rad har slagit vårt gemensamma branschindex. Skälet till det är våra gemensamma insatser inom bolaget i kombination med ett väldigt, väldigt bra fastighetsbestånd och lönsamma investeringar. Vårt mål är att det företag som sitter i våra kontorslokaler ska bli framgångsrika. Vi är en affärspartner som vill skapa. Och vi skapar genom att vi har attraktiva produkter genom att ha härliga lokaler. Där folk trivs och mår bra och därmed gör ett bättre jobb. Jag är otroligt nöjd med vårt senaste resultat. Det är all time high i den årliga branschgemensamma kundnöjdhetsmätningen. Våra stora utvecklingsprojekt som i Malmö, Masthusen i Västra Hamnen och Sveavägen 74 börjar också bära frukt. I detta nu så flyttar vi in kontorshyresgäster i Masthusen. Och i Sveavägen 44 kommer bland annat Urban Deli och kontorshyresgästerna Klarna och King flytta in. En viktig faktor att våra hyresgäster är så nöjda, det är vår delaktighet och vår närvaro och framförallt vår långsiktighet i ägandet. Ett exempel på vårt engagemang är ju att vi försöker vara proaktiva och genom den här nära kontakten med hyresgästerna tidigt försöka fånga upp hur deras behov kan komma att utvecklas för att kunna hjälpa dem på ett så bra sätt som möjligt. Vad gäller köpcentrum så där är vi väldigt engagerade i egentligen allting som sker. Är det några som inte mår så bra så har vi alltid en dialog med dem. Är det några som går bättre så har vi en dialog med dem också. Då. Det är roligt. Masthusen är ett jättespännande projekt där man mitt centralt i Malmö har haft möjlighet att bygga upp en stadsdel. Hela stadsdelen kommer man då att hållbarhetscertifiera enligt ett världsledande system som heter BREEAM Communities. Så det genomsyrar egentligen allt vi gör. Hållbarhetsfrågor. Det känns som att den frågan är väldigt levande i bolaget. På alla förvaltningsmöten vi pratar om. Så det känns som att det inte bara vi som sitter här som sitter och pratar om det. Utan det gör all personal egentligen. 2013 var ett fantastiskt år för våra 12 köpcentrum. Bland annat hade Frölunda Torg rekordsiffror med besöksmängder över 12 miljoner och omsättning på 2,7 miljarder. Våra butikshyresgäster gav oss de högsta betygen av Sveriges alla fastighetsägare. Och Väla centrum utanför Helsingborg blev utnämnda till Nordens bästa köpcentrum. Men det tar inte slut där, för även våra bostäder har gått väldigt bra under 2013. Bra förvaltning, nära dialog med hyresgästerna har gjort att vi för sjätte året i rad har fått ökad kundnöjdhet. Vi har dessutom totalrenoverat alla våra 5000 lägenheter. Det innebär fräscha hus, nya kök, badrum och stammar i hela beståndet. Under året kommer vi dessutom påbörja nyproduktion av hyresrätter, vilket är extra kul. Och det gör vi i Malmö och det gör vi i Sobeberg.